Ja, vad ska man säga? Som tidigare landslagstränare så är man ju otroligt stolt över grabbarna som kvalificerat sig för ett VM. Sen unnar jag ju Anders Jannesson framgång. Självklart är det så. Som en företrädare till honom så blir man ju väldigt stolt, va. Men jag är inte särskilt avundsjuk på honom för egen del, va? För vem vill åka till Ryssland? Det är ju varmt där på sommaren, så då skulle jag ju inte kunna ha min halsduk. Jag tänkte ju att när Zlatan inte är med, då kommer vi aldrig gå till VM. Så då kan jag lika gärna göra något annat. Men livet blir inte alltid som man tänkt sig, va? Men lycka till Sverige, visa mycket shining, win the whole shit och glöm aldrig att tillsammans är vi starka. Tillsammans är vi jävligt starka. Heja Sverige!